Okej, jag heter Lars-Göran Karlsson. Jag är sociolog med kulturinriktning. Jag har min bas i Umeå. Och jag ska vara moderator för den här seansen. Och jag vill hälsa er alla välkomna för Konstfrämjandets och Riksutställningars räkning som jag har arrangerat det här seminariet. Och mottot för det hela är ta plats, tema utställningsmediet och tillgänglighet så som det är utannonserat. Men man kan också säga att det finns en mer utvecklat tema, en slags operativt tema, nämligen tillgänglighet som koncept och praxis kring utställningsmediet och den konstnärliga gestaltningens copingstrategier och funktionalitet. Och det är ett ord som jag egentligen har tagit från Karina som jag snart ska presentera. Och vi som nu är här framme representerar då flera olika sidor utav det hela, inte bara jag som så att säga representerar en form utav kultursociologisk forskning, utan de som är huvudaktörer här är dels Karina Ostenfeldt som är utställnings- och museiförankrad producent och projektledare, kreatör egentligen utav sådär konceptet, utvecklingsprojektet som museiverkligheten alla ombord, det ser ut att gena museet. Och dels P.O. Hagström som då är utövande konstnär och projektledare i olika avseenden. Initiativtagare till Tag Plats, en sinnenas utställning som ju nyss har drabbat Kulturhuset och som sen till dels kommer att gå en mobilresa också. Och upprinnelsen till Tartas finns ju också i ett välgrundat fotarbete på Händelseriket som är ett habiliteringscentrum för personer med funktionshinder och ett projekt Konst för alla sinnen som PO3 2007-2009. Så att här finns det en representant utav liksom producentsida, utställningsmakare, konstnär och en slags kultursociologisk aspekt. Och vi tänkte lägga upp det på det sättet att vi först presenterar vilka vi är, lite mer bakgrund och ambitioner. Och att sen Karina respektive PO presenterar sina koncept och sin praxis. Och därefter så växlar vi tre några ord sinsemellan och sen släpper vi in alla er andra närvarande med frågor och kommentarer. Och skulle det nu vara några frågor direkt så, så förutsätter jag att folk också kan kanske eventuellt avbryta er i er presentation. Och vi har sagt att ni ska ta ordentligt med tid på er och att det inte behöver vara forcerat och så vidare. Va? Innan Karina och PO kommer igång så tänkte jag säga några välvalda ord kring detta med tillgänglighet på ett slags mer begreppsligt plan, eftersom vad vi är här och försöker göra är ju att försöka inringa detta med tillgänglighet då på ett begreppsligt plan, alltså rent bokstavligt talat göra oss ett begrepp om tillgänglighet. Och detta som ju Thomas redan har introducerat oss till, lämpligt nog i ett mobilt rum. Det här rummet är ju en symbol i sig för tillgänglighet och det kanske för tillfället är världens enda eller första blackbox på jul och som ju har gått på en turné då med internationellt uppmärksammad samtidskonst. Det här är ju också en exceptionell tillgänglighet i sig och dessutom med ett innehåll, ett populärkulturellt innehåll, en utställning som gör detta stoff tillgängligt på ett nytt sätt, på ett självreflekterande och genomlysande sätt. Alltså att vi har fått vår populärkulturella konsumtion kastad i facet på oss på så att säga ett nytt sätt och tillgängliggjort, en slags reception kan man väl egentligen säga. Så att på ett sätt så befinner vi oss i alla bemärkelser i ett väldigt speciellt tillgänglighetssammanhang kan man kanske säga. Nu ska vi se. Det här syns det nog för då det där är för alldeles för liten text. Jag hade tänkt att visa några exempel på innebörden utav detta med tillgänglighet på ett begreppligt plan, att försöka dra det muntligt istället. Tillgängligt betyder ju bokstavligt talat att vara tillgänglig, alltså öppen för tillträde.
möjlighet att vara, att komma i kontakt med eller fram till. Bokstav betyder det också som det går att få tag för att utnyttja. Eller innebär den lätt att umgås med, att förstå, tillägna sig, att påverka. Och detta med att ha tillträde till betyder bokstavligt talat att ha rätt att komma i åtnjutande av något. Rätt att komma in på något område, i någon lokal, i något sammanhang och liknande. Och att ha tillgång till, som också är nära knutet till detta med tillgänglighet, det är ju att förfoga över en värdefull resurs, en person, ett föremål, en omständighet som kan utnyttjas på ett fördelaktigt sätt. Och ett ord som ligger också nära tillgänglighet är ju detta med access, alltså en slags möjlighet till åtkomst. Och när jag tog upp ordet åtkomst i ordboken så står det att den egentliga betydelsen här är förvärv eller övertagande av äganderätt, vilket jag tycker också är otroligt viktigt i tillgänglighetssammanhang. Alltså att någonting är tillgängligt är att jag kan överta en äganderätt till detta. Det finns ord som laga åtkomstbevis, åtkomsthandling och så vidare. Åtkomlig betyder ju inom räckhåll, alltså en beteckning på en omständighet som underlättar en viss bestämd handling, som är åtkomlig för en viss handling och som kan göras till föremål för en direkt handling. Och mot den här bakgrunden så behöver inte jag visa bilderna eftersom ni inte kan läsa det för liten text. Va? Så kan man säga, så som jag i alla fall ser, att tillgängligheten har två poler. Den ena polen är ju själva exponeringen, alltså vad som ställs till förfogande på något sätt. Och den andra sidan är receptionen, den reella åtkomsten. Och då kan man säga det att här finns det ett intimt samspel, eller en interaktivitet, eller en transaktion i ett förmedlingssammanhang, eller under en förmedlingsbetingelse, hur exponering och reception egentligen gestaltar sig som en slags polaritet. Och att exponeringen i sin tur också har de här två aspekterna, att det dels är ett spel med utställningsmediet såsom ett medium, och den andra att det konstnärliga skapandet också har en slags innebörd. Så att den här exponeringen har den här dubbla karaktären i sig, utav att både baseras i ett konstnärligt skapande som ju PO på ett sätt representerar, även om det här glider in också i utställningsmediet, och Karinas sida som ju bottnar framförallt kanske ett jobb med utställningsmediet, men där utställningsmediets konstruktion också har konsekvenser eller förbundet med en slags innehållslig dimension. Och att jag nu pushar också för receptionen, alltså det sätt på vilket man tillägnar sig, alltså upplevelseerfarenheten, det är ju naturligtvis nära förbundet med det faktum att jag har en kultursociologiskt intresse. Och det här är bakgrunden då till den här presentationen och kanske vår gemensamma diskussion, att man frågar sig att vad är det för koncept som egentligen byggs upp här. Det finns, vi har ett explicit koncept som ju heter filosofi för tillgänglighet som är Karinas koncept, men det finns också en slags inblandad praxis, alltså en praktik som baserar sig på noggranna överväganden som vi försöker då få ett grepp om genom era presentationer. Och att också glida över på sådana diskussioner som värdegrund, normativitet, att bryta med en slags särskiljande praxis i en slags utställningssammanhang och även i ett konstsammanhang. Ja, det var det jag hade tänkt leva runt inledningsvis, bara och inringa någonting. Så att nu går vi väl över till nästa del, att Karina och Peo presenterar sig lite närmare, varefter Karina kör sin show. Men först kanske ni säger lite grann vilka ni är och er bakgrund och så vidare. Jag heter Peo och konstnär, jobbar också som curator då, som det här projektet, och som konstkonsult för offentlig konst. Jag gick ut konsthögskolan i Umeå 2004 och sen efter det har jag jobbat först ganska mycket med att ställa ut egen konst, och så har jag dragits in mer i producent, olika slags producentroller, och nu försöker jag ta mig ur det lite grann. Jag är delvis fel person i de här projekten på något sätt, för jag är egentligen inte intresserad av tillgänglighetsfrågor. Rullstolsramper och dörröppnar och sånt där, det är jätteviktiga saker, men inte de saker som jag har blivit konstnär för att jobba med.